Välkomna till den 19:e delen i samhällskunskapsserien och den andra som handlar om massmedierna. Och vi kommer i det här avsnittet koncentrera oss på de lagar och regler som gäller för massmedierna och deras verksamhet. Vi kommer främst att titta på de två grundlagar som rör massmedier. Alltså tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Men vi kommer också beröra de regler som massmedierna själva kommit överens om vad gäller deras etik, alltså de pressetiska reglerna. Men det centrala i presentationen är grundlagen och vad grundlagen säger om yttrande- och tryckfrihet i Sverige. Vi ska vara stolta över vår tryckfrihetsförordning. Det är världens äldsta. Den första tryckfrihetsförordningen kom redan 1766. Så att det är ju en bra bit över 250 år sedan. Och sedan 1810 så är tryckfrihetsförordningen en grundlag. Redan från början så hade Sverige en väldigt generös, eller vad man ska kalla det för, tryckfrihetsförordning. Där i princip allting gick att trycka. TF, alltså tryckfrihetsförordningen, gäller alltså tryckta medier som böcker, tidningar, tidskrifter, broschyrer. Ja, gränsen går faktiskt vid broschyrer. Redan från början var det relativt fritt. Det fanns vissa saker man inte kunde skriva om till exempel kyrkan. Men relativt fritt i alla fall jämfört med många andra länder. Sen gick det här lite fram och tillbaka. Och paradoxalt nog så var det ganska dåligt med tryckfriheten under Gustav den tredjes regim. Alltså andra halvan av 1700-talet för att slutet på 1700-talet. Så han, trots att han då grundade både Svenska Akademin, som värnade om språket, och Vetenskapsakademin och så vidare, som värnade vetenskapen, så snöpte han till tryckfriheten. Men sedermera så formades ju tryckfriheten till det vi känner igen idag. Men som sagt då, tryckfrihetsförordningen skyddar ju i första hand då tryckta medier. Och det här blev ju ganska omodernt under 1900-talet när vi fick radio och television till exempel. Radio började sändas reguljärt i Sverige 1925. TV började sändas 1956. Men det fanns experiment innan 1956, och det fanns ju naturligtvis radioexperiment innan 1925 också. Bio, film, kom under sista åren under 1800-talet och fick genomslag väldigt tidigt på 1900-talet. Och i början av 1900-talet var ju Sverige ett av de ledande filmnationerna i världen. Och så småningom så slog ju också internet igenom. 1993 kom den första svenska webbplatsen. Och då vidgade man det man hade skyddat i tryckfrihetsförordningen till att gälla även det som kallas för etermedier. Och det är alltså i första hand då radio och tv. Att det kallas för eter, ja, det behöver vi inte fördjupa oss i, men det handlar alltså om det som sänds i luften via radiovågor. Det handlar om i första hand. Men även film, video och så småningom då även internet.
Lite kuriosa kan man ju också säga att Sverige har världens, eller hade, för den är väl avskaffad nu, men länge hade världens äldsta filmcensur. Någon slår mig på fingrarna om jag säger 1911, men det var i alla fall början på 1900-talet. Och det var alltså det enda mediet i Sverige som fick förhandsgranskas och censureras bort. Man klippte alltså bort mer eller mindre stora delar i biograffilm som man ansåg då bryta mot vissa regler. Men med strömmande media och internet och så vidare så blev det ju också helt utrangerat med att försöka skydda befolkningen mot inslag i film. Vi ska titta på några av de sakerna som ingår i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. En viktig sak är etableringsfriheten. Det är fritt fram för vem som helst att ge ut en tidning. Det är fritt fram för vem som helst att trycka en bok, vilket är ju idag med print on demand lättare än någonsin. Så att det finns inga begränsningar för att ge ut tidningar och böcker, alltså tryckta medier, broschyrer. Det finns vissa restriktioner för radio och TV. Där är den här friheten reglerad i radio- och TV-lagen. Dels måste man uppfylla vissa kriterier för att få sända i etern, som man säger då, i luften via mast. Men framförallt så kan inte vem som helst starta för att det är så begränsat med hur många som kan sända inom det rätta frekvensbandet. På internet så är det ju en helt annan sak, det är en helt annan etableringsfrihet där. Det viktigaste kanske med yttrandefrihetsgrundlagen och tryckfriheten, det är regleringen av censur. Alltså att stoppa något på grund av dess innehåll. Vi pratade i förra avsnittet om massmediernas roll i en demokrati. Och i en diktatur är det vanligt att myndigheter förhandsgranskar massmedier på olika sätt. Så att ingenting som går emot regimen kommer antingen ut i luften eller i tryckta media. En direktsändning i Kina till exempel är inte direktsänd, utan det är alltid en fördröjning för att man ska kunna se så att det inte sägs något olämpligt i direktsändning. Och det innebär alltså att journalisten som skriver någonting måste få texten granskad. Och den granskade texten blir antingen okej att trycka eller sända. Eller så blir den inte okej och då blir den stoppad. Och i värsta fall så leder det till ett straff, som jag visar här bakom. Det är väldigt många journalister som sitter i fängelse för vad man skriver i världen idag. Vill man fördjupa sig i det och kanske se vad man kan göra åt det, så kan man gå in på Reportrar utan gränsers hemsida till exempel och läsa vidare. Och det finns några länder i världen som är värst naturligtvis, och ett land som har väldigt många journalister frihetsberövade på grund av sitt jobb, det är Turkiet till exempel. Det brukar ofta ligga högt upp på de här listorna. Men även kan jag tänka mig idag Ryssland, där man straffas för vad man skriver eller försöker sända i massmedier. Så att i
tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen så är det uttryckligen förbud mot att censurera. En myndighet, och med myndighet menar vi ju då alltså statliga myndigheter, kommunala myndigheter, regionala myndigheter, får aldrig förhandsgranska eller ändra innehållet i massmedierna. Vi ska komma ihåg att lagarna gäller när det gäller regleringen av censur och så vidare, så gäller det den offentliga makten. Så att man kan till exempel inte bli straffad för att man i ett företag censurerar nyhetsbrev eller något annat. Det är en annan sak. Utan här pratar vi om statliga myndigheter eller kommunala, regionala myndigheter. Och sådana får aldrig förhandsgranska. Polisen får inte granska eller någon annan myndighet. Militären får inte granska i förhand. Eller ändra innehållet i en massmedial text. Man får skriva och tycka och driva vilken opinion man vill i Sverige. Det är en viktig del i demokratin, det har vi sagt tidigare. Men det finns några saker som man inte får sprida, och då är det explicit uttryckt i lagarna. Man får inte sprida hets mot folkgrupp, alltså misskreditera en grupp på grund av att man tillhör en speciell grupp, etnisk, religiös, sexuell till exempel. Man får inte sprida förtal, det vill säga man får inte medvetet ljuga om en annan människa. Det finns det ju några få exempel på att massmedia har gjort och faktiskt blivit straffade för. Att man har medvetet och offentligt och ljugit om en person. Och det kan man bli straffad för. Och man får inte sprida sekretessbelagt eller hemligstämplat material. Det här är uttryckligen skrivet i lagen. Det får man inte göra. Men i och med att det här är skrivet är allt annat tillåtet. Och vi ska komma ihåg att det är väldigt, väldigt svårt att... Ja, svårt, men det är väldigt ovanligt att bli dömd för tryckfrihetsbrott. Det är väldigt svårt för justitiekanslern som driver de här målen att vinna ett tryckfrihetsmål. Det ska vara väldigt, väldigt klara bevis för detta. Mycket, mycket sällsynt. Och det är för att det är så centralt för demokratin att ha yttrande- och tryckfrihet. Sprider man däremot material så kan man faktiskt i efterhand bli straffad för det. Och sekretessbelagt och hemligstämplat material, det är ju till exempel militära hemligheter. Hemligheter som är centrala för Sveriges säkerhet. Men det kan ju också vara sånt som är sekretessbelagt på en myndighet, som sjukhusjournal till exempel får man inte sprida. Anteckningar från de sociala myndigheterna eller något annat. Det får man inte sprida. Än som man kommer över det. I länder som det här inte gäller så kan man då alltså bli dömd. Och under pandemin här så såg vi ju fler exempel på detta. I Kina till exempel så blev forskare som forskade om pandemin blev avstängd från jobbet om man kom med offentligt åsikter som gick emot regimen. Man kan bli fängslad eller försvinna som det heter då om man gör någonting som inte passar myndigheterna.
En central del i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen, det gäller alltså då både radio, tv och tidningar och böcker och så vidare, det är att för att man ska kunna ha all den här friheten så måste man ha en ansvarig utgivare. Så att det här är kopplat, man ska ha ett utgivningstillstånd och det får man om man har en ansvarig utgivare. Alltså en som tar ansvar för vad som publiceras. Och det här låter ju lite som censur. Men det är det alltså inte, utan det här är ett sätt att skydda journalisten. För som vi såg tidigare här nu så kan man ju faktiskt bli straffad för någonting man skriver. Om man sprider hemliga saker eller ljuger om någon. Men det är inte journalisten som straffas, utan det är ansvariga utgivaren. Så att skulle en journalist göra något som går emot tryckfrihetsförordningen, till exempel när det gäller förtal eller sprida sekretessbelagda uppgifter, då blir inte journalisten straffad utan den ansvariga utgivaren som då finns på redaktionen. Om ni tittar i en tidning eller i slutet på en nyhetssändning så står det vem som är ansvarig utgivare. Så att det här blir som en skyddande mur, en brandvägg emellan journalisten och det övriga samhället. Och när, ska jag tända ljuset här. Och när det är förtalsbrott eller rättegångar om förtalsbrott till exempel, då är det den ansvariga utgivaren som tar straffet. Och vi har som sagt ett par exempel. Ett exempel är när Aftonbladet, en journalist, blev dömd inte för tryckfrihetsbrott utan för ett annat brott. Den här journalisten ville visa hur enkelt det är att skaffa vapen i Sverige. Ett antal år sedan så journalisten köpte ett vapen och dokumenterade att det räckte med att gå ner på Sergels torg eller vad det var, och så köpte journalisten ett vapen. Och det här var ju ett brott då mot vapenlagarna. Man måste ju ha licens naturligtvis för att skaffa ett vapen. Men eftersom det här var i jobbet så blir det ansvarig utgivare som får ta straffet. En sak som många brukar tycka är lite konstigt med Sverige är offentlighetsprincipen. Och jag vet inte hur pass unik den är, men den brukar räknas som ganska unik för Sverige. Alltså att alla handlingar som förvaras hos myndigheter, alltså stat, kommun, region, är offentlig, alltså alla kan ta del av dem. Utan naturligtvis då de sekretessbelagda handlingarna. Alla protokoll, alla dokument är offentliga. Och för många så är det här lite fel ur den personliga integriteten. För att där finns till exempel hos Skatteverket finns ju alla uppgifter om allas inkomster, deklarationer. Hos polisen finns det många uppgifter som är offentliga. Förundersökningar till exempel blir offentliga efter rättegång och så vidare. Så att det här är inte helt okontroversiellt, men tanken är ju att massmedier ska kunna granska makten som vi såg i förra delen. Det vill säga kontrollera så att myndigheterna sköter sitt jobb som de säger att de sköter det.
Och då måste man också kunna se hur är beslut fattade, vad har sagts, vad har bestämts. Och då ska man kunna begära ut till exempel protokoll. Så det är bakgrunden till offentlighetsprincipen. I interneteran, alltså de senaste kanske 20 åren har väl det här varit på tapeten, så har ju det här kommit mer och mer under debatt. Eftersom internet gör ju saker och ting inte bara offentliga, utan de gör dem ju bara en knapptryck bort. Så det innebär att vem som helst väldigt snabbt kan ta del av de här dokumenten. Förr var det ändå så att man var tvungen att anstränga sig lite. Om man till exempel skulle ha reda på mina betyg från gymnasiet som offentlig handling, eftersom den kommunala gymnasieskolan i Linköping som har utfärdat dem, så var man tvungen att ta sig till skolan och be någon och begära ut handlingarna från ett arkiv. Men moderna dokument är ju alltid elektroniska och de sprids enorm hastighet då till alla att ta del av. Vilket gör att det väldigt lätt blir integritetsfrågor. Karaktären, hur mycket tjänar din granne och så vidare. Den här är viktig. Tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsfrihetsgrundlagen ger ett anonymitets- och meddelarskydd. Det innebär att alla som lämnar information till massmedier har rätt att vara anonym. Så att skydda sina källor är centralt för massmedierna. Och det innebär att vem som helst, om man är missnöjd med någonting, ska kunna meddela massmedierna detta och få vara anonym. Och det är alltså ett grundlagsbrott att sen försöka ta reda på källan. Så om till exempel någon skulle ha synpunkter på hur riktigt, riktigt usel samhällskunskapen bedrivs på GKC, så skulle den personen kunna meddela Värnamo Nyheter detta, och de skulle kunna göra ett stort reportage och uppslag om den dåliga samhällskunskapen på GKC. Och om jag skulle försöka ta reda på vem det är som har tipsat Värnamo Nyheter, då skulle jag alltså begå ett grundlagsbrott. Brott mot grundlagen, mot tryckfrihetsförordningen. Så att man får absolut inte börja rota i det här, vem det är som har lämnat källor. Så att massmedier har ju en, som ni har förstått, otroligt stor frihet att verka och jobba. För stor tycker en del, och seriösa massmedier, de försöker att själva, kanske inte så mycket reglera, men i alla fall tänka på hur de jobbar. Så att seriösa medier försöker förhålla sig till de pressetiska reglerna. Och de är frivilliga. Det är alltså ingenting som man kan tvinga in någon i. Men de flesta försöker hålla sig till dem. Och om man binder sig till att hålla sig till de pressetiska reglerna, ja, då kan man övervaka pressens opinionsnämnd att de här reglerna följs. Och om allmänheten, det vill säga vi, tycker att pressen eller massmedierna har brutit emot de här pressetiska reglerna, då kan vi vända oss till allmänhetens pressombudsman. Så kan
PO då, som det förkortas, granska massmedierna. Och de här publicistreglerna då, som det kallas, eller publicitetsreglerna som det kallas, de här pressetiska reglerna, är i sammanfattat att man ska ge korrekta nyheter, man ska vara så noga som möjligt med att det blir korrekt. Man ska vara generös med bemötanden, det vill säga att man ska kunna försöka i alla fall få båda sidor av en åsikt eller en tvist. Ibland hör man på radio till exempel att vi har sökt den och den för ett bemötande men inte lyckats. Men oftast lyckas man, och då får den personen eller myndigheten eller företaget eller vad det nu kan vara för något ge sin syn på det hela. Man ska försöka respektera den personliga integriteten. Man ska vara varsam med bilder och framförallt sådana som kan uppfattas då som integritetskränkande. Man ska höra båda sidor, det är alltså en del då av det här, att vara generös med bemötanden. Man ska vara försiktig med namn, och det innebär alltså att det är inte nödvändigt att gå ut med ett namn, så ska man inte göra det heller. Men vi vet ju alla att det här är ju en idealbild, så här ser det inte ut i verkligheten. Och så här har det aldrig sett ut, men med internet idag så är det ju få som till punkt och pricka håller sig till de pressetiska reglerna. Några seriösa aktörer gör det, i alla fall i hyfsat hög mån. Och public service, alltså Sveriges Television, Sveriges Radio, Utbildningsradion, kanske i ännu högre grad. Men även där brister det, som vi vet. Så att det är en idealbild. Men det är så nära vi kan komma. Och det kanske är viktigare ändå att det finns en granskande institution som ju massmedierna ska vara. Att både förmedla information, att ge kommentarer, men också att granska. Men det får inte gå hur långt som helst, och det är det som de publicistiska reglerna försöker att reglera. Då avrundar vi massmedieavsnittet med detta.